ferme kulåret 12 oktober. Björn Söderberg dog för han stod upp för det fria ordet. Ett dussin röda rosor för hatets offer. Ni som påminner oss vad vi måste sätta stopp för. Det här är för er och de ni lämnar kvar. Ingenting var förgäves, vi tar det vidare idag. I varje andetag låter minnet ge oss kraft. Skapa debatt, slåss mot hat och förakt. För hur länge ska några få sätta skräck i många? Hur länge ska de hota, misshandla, bomba? Hur länge ska vi bara stå bredvid och titta? Låt det hända i Skogås, KD, Klippan. Varför? Jag letar efter svar. Denna ondska kvar, de är borta för alltid. Sverige blöder. Vem aldrig våra älskade bröder? John Horn, 14 år gammal, fick aldrig uppleva sin pojkdröm. En annan var död, men sanka blodet kastades i sjön. Berövad på sitt eget liv. 1995 hösten tog han en sista kliv. Så glöm aldrig, har svårt att fatta dessa kids motiv. Tog hans liv, 4 jäm gamla så proppade med hat. Så glöm aldrig, glöm aldrig, vi sa glöm aldrig, glöm aldrig. Vem vet vad, vem vet hur det kan egentligen gå. 4 förvirrade män, men ändå så små. Kunde aldrig sluta slå det de startade då. Och kommer de någonsin förstå varför de gjorde det då? Det är likadant överallt, så mycket hat, väldigt kallt. Mannen, jag fäller en tår tills min kind smakar salt. Varför? Jag letar efter svar. Varför? Finns denna ondska kvar? De är borta för alltid. Sverige blöder. Glöm aldrig våra älskade bröder. Det räcker nu, nu får det fan vara slut. Det är dags att väcka nu alla de som sov förut. Se tiden läcka ut medan vi hedrar de som fallit. Kom ihåg, glöm aldrig. Blod är tjockare än vatten, ingenting kommer emellan. 10-15 rassar, skog och centrum, grilla fällan. Taggar snabbt, sällan stanna kvar, försvara mitt. Ströva fritt, kniven kommer shit. Försökte kit med dos, svart på vitt. Blodsfritt, förfallen, i vandrar bakgrund. Evighetsbrunn, på en sekund. Och salig blev kung, jag 19 år ung. För ung, för någon spelar manga, sluta andas. Istället för att blandas med varandras nationaliteter. Ingen leker allvar, smärtan heter eller freter. På vad du nu än heter. Skogås, 1999 vid 23, tiden blir beskriven. PGA-knivstriden. Varför? Jag letar efter svar. Varför? Finns denna ondska kvar? De är borta för alltid. Sverige blöder. Glöm aldrig våra älskade bröder. Varför? Jag letar efter svar. Varför? Finns denna ondska kvar? De är borta för alltid. Sverige blöder. Glöm aldrig våra älskade bröder. När två nazister skulle sticka en neger. Det var så polismyndigheten beskrev det. Han tog ett kliv ut i hösten. Stick en kniv ut i bröstet. Kremerades och skickades till Elfenbenskusten i en brun låda. Familjen inte tillfrågad och till råga på. Mördaren fick 4 år. Vi fick några få barsvar för att komma på bra svar. Men varför valt av? Allt vi nu har kvar. Någon får sin hjärna inslagen enligt utlänningslagen. Vi ska hitta svaren mellan reklaminslagen. Så snälla leva där om alla smygrasister. Till när du ser mänskligheten brista. Fyller lik på lik kistor. Världen över för att ta över. Medan oss de kör rakt över. Glöm senat, kom och slåss för vår sak. Låt dem inte gå på våra gator. Låt dem inte skriga några hator. Marie Fredriksson. Hej. Ulf Lundell är en mycket kär artist och en artist som jag beundrar väldigt, väldigt mycket. Jag fick en låt av honom för många år sedan som jag spelade in på en av mina soloplattor, Den sjunde vågen. Och det är en text som alltid är lika aktuell och den heter För dem som älskar.